Hörni, jag drar till supermarket och köper någonting gott till oss. Jag kommer strax. Alltså, det är så härligt. Börjar inte känna som sommarlov. Det är sommarlov. Ja, det gör det. Och jag vet en sak som är väldigt viktigt att man ska göra i sommar. Det är nämligen att skydda huvudet mot stark sol. Och i reklamsamarbete med Pandai så har jag min alldeles egna bucket hat som ni säkert vet om. Så, vad ska vi ha för någonting? Den här sommaren ser faktiskt rätt så god ut. Lax, nej tack, inte någonting för mig. Skriv ner i kommentarsfältet vad är för mat du verkligen inte tycker om. Jag är inte så mycket för fisk, men det är ju bra att äta fisk ibland också. Ja just det, vi kanske ska ta och köpa lite dricka till gänget också. Vi ska köpa lite dricka, lite snacks, sallad. Ja, det här fixar vi. Tjena Ellen, vi är tillbaka igen. Jag ska köpa lite snacks till mina kompisar. Tack så mycket, tack. Ja, vi ses senare Ellen, hejdå. Sommarlov, det är sommarlov. Vad är det som plaskar i vattnet? Vad är det nu då? Jag fattar ingenting, men vänta, det är någon där nere. Hallå, behöver du hjälp eller? Personen säger någonting mer. Jag ser inte vad personen säger. Hej, snälla hjälp. Hej Mona, vad behöver du hjälp med? Ja, det är klart jag kan hjälpa dig, Mona. Det är klart jag kan göra det. Åh, vad snällt. Lova att inte bli rädd nu. Vadå rädd? Vad är det som är läskigt här egentligen? Ni människor vet inte om oss riktigt. Vadå, vad menar du? Nej, är det sant? Vänta. Mona är en sjöjungfru. Vad jag tror i alla fall är en sjöjungfru. Jag har aldrig liksom sett den på riktigt. Oh my god! Jag har sett en sjöjungfru på riktigt. För första gången dessutom. Nej, det här är helt galet. Alltså, ingen kommer tro mig för att jag är i huset hemma. Jag lovar, ingen kommer att tro mig. Alltså, wow! Alltså, titta! Mona är verkligen sjöjungfru med mig. Skärt och allting. Dör inte du nu? Okej, vad är det jag ska kolla för någonting? Vadå? Klarar du dig alltså uppe på land utan några problem? Gud, vad weird. Vadå, jag trodde sjöjungfru bara kunde vara i vattnet och inte någon annanstans. What? Mona förvandlades till en människa? Aha, det är så det är. Det är därför man inte ser sjöjungfrus liksom på riktigt så att säga. De kan förklä sig till människor. Men du Mona, vad var det du ville? Jo, men jag har ett stort problem. En elak människa har tagit mitt barn. Barn? Har du barn? Du ser ju så ung ut. Vi sjöjungfrus lever 1000 år. Jag är 300 år gammal. Wow. Det kan man säga. Hon ser inte en dag äldre ut än 300 år skulle jag säga. Men självklart Mona, ska jag hjälpa dig. Vet du var den här elhackingen håller hus och var han har tagit ditt barn någonstans? Borta på ön tog han henne. Tyvärr är strömmarna för starka för mig att simma dit. Wow! Det där är en vulkanö. Och vet ni? Under vattenytan på en vulkanö så brukar det vara väldigt, väldigt varmt. Det liksom kokar och bubblar och grejer. Jag förstår också att det är lite för varmt för sjöjungfru att simma dit. Men du Mona, jag lovar jag ska hjälpa dig. Och vet du, vad heter ditt barn? Så att jag kanske hittar rätt barn också. Men vet, han kanske har tagit flera barn. Sjöjungfrubarn alltså. Åh tack, hon heter Kali. Okej, Kali. Då ska vi se till att rädda Kali. Mona, du stannar här. Okej. Och rör inte en fena. Vi ska försöka åka över till ön. Rädda Kali. Åka hem. Och försök att inte bli upptäckta. Jag har sprungit till en strand men jag hittar ingen som har en båt. Och jag vet inte, men vi har ju lovat att rädda Kali. Och det är nog bäst att vi simmar över. Det börjar bli kväll och jag gillar egentligen inte att simma när det är kväll. Men vi har inget val. Så, japp.
Här kommer vi. Det gäller verkligen att vara en duktig simmare för att komma över till den här ön. Och jag hoppas verkligen inte jag stöter på den här elakingen. Åh gud, jag börjar redan bli trött. Lite till. Vänta. Wow. Ser ni hur mycket liv det är här nere på botten? Wow. Och vet ni? Vi ska försöka ta hand om naturen så att vi fortfarande kan ha det så här fint på havsbottnarna. Släng inte något skräp i vattnet och släng det i soporna istället för att liksom skydda haven. Åh gud, tänk om allt det skulle försvinna, det skulle jag verkligen inte vilja. Vänta, vad är det för någonting som ligger här borta? Vi simmar dit. Vänta, vad är det? Okej, det verkar vara någon gamla ruiner. Jag är så trött, men jag tror vi är framme. Yes! Jag trodde faktiskt nästan att jag inte skulle palla det där. Men det gick lätt som en plätt. Kali! Hör du mig? Är du här? Kali! Vänta, det är något vatten här. Tänk om Kali är här inne. Jag har ingen aning om hon är sjöjungfru eller om hon är människa. Så vi får bara leta efter en person som heter Kali. Jag hoppar i. Kali? Kali? Det är ingenting här. Men gud, vad kan hon vara? Den här elakingen, var kan han vara någonstans? Jag börjar bli lite rädd här. Kali? Kali? Är det jag som kanske hör någonting? Kommer från vulkanen? Det är några där nere. Kan det vara Kali och den här som har rövat bort henne? Försöker smyga ner. Va? Du ska gifta dig med mig? Och Kalle säger nej, aldrig. Okej, det här är ett skum kille, va? Börjar röva bort en massa sjöjungfrun och säger att han ska gifta sig med dem. Vi måste göra någonting. Tänk fort. Innan han upptäcker mig. Finns det någon anledning varför han är på en öde ö? Eller finns det någonting? Vänta. Jag kanske har någonting jag kan hitta här. Vänta, jag kommer strax. Om vi försöker sikta på honom med den här bedövningspilen så kanske det går. Tror ni? Det gäller att vi siktar hårt och rätt. Nej! Kalle, du är räddad. Kalle, jag kommer hämta dig. Din mamma berättade allt för mig. Vi ska hem. Vi ska hem nu, Kalle. Tack för att du räddade mig. Gud vad härligt, Kalle. Men vi tänker inte på det. Vi sticker fort. Innan han vaknar till igen och kanske kommer och hämtar dig igen. Kom. Eller för sig. Hur kommer vi ut härifrån? Okej, vi följer med dig, Kalle. Hon dyker ner. Vart vi ska? Neråt tydligen. Det måste vara den här stället. Och där är Kalle. Kalle, nu skyndar vi oss till andra sidan. Äntligen har vi återförenats. Ni är så himla härliga ni två. Tack så mycket för att jag har fått lära känna er, Kalle och Mona. Alltså, vad är det som händer? Vad är det som händer? Jag är sjöjungfru. Hur gick det här till? Nej! Jag är sjöjungfru! Eller för sig, det är ändå rätt så skapligt nice. Glöm inte att kika in den här videon på sidan innan du klickar dig vidare. Hejdå!